Fredag den 12 juni år 2015. Klockan är kring 18.45. En juli fredagkväll. I juni alltså. Det är toppenväder. Jag, Gagarin, befinner mig här och precis ovanför Tomteboda och Säpos nya högkvarter här på andra sidan. Solna. Där borta har vi Blåkulla. Här framför mig har vi faktiskt en liten oas. Väldigt lantligt känns det som. Se bara här. Fast vi är mitt inne i stan. Så finns det några bänkar man kan sitta och softa och ta det lugnt på. Här skulle vara perfekt för picknick. Kanske inte utsikten är den tjusigaste med en järnvägsbro på Tomteboda, men man behöver inte titta det hållet. Förresten, den här järnvägsbron, de håller på att bygga en ny bro där, ser man här. Det var till SJ-tåg. Jag går framåt här. Här har vi Tomteboda. Posten, där jag en gång i tiden jobbade faktiskt. Det var början på 80-talet tror jag det var. Under något år. Jag undrar hur länge det här området kommer att vara så här som en grön oas innan de får sig bygga här. Så det ska ju bli tunnelbanestation längs Solnavägen. Ja, så här ser det ut i alla fall år 2015. Här. Här ovanför har vi en röd byggnad. Det är Sveriges alla tåg. De ska gå från norrut till söderut. De måste passera här. Det här nålsögat här. Här ser man rakt framför. Det är den här nya Citybanan. Som ännu inte är invigd. Med en station. De ska ligga under Odenplan här en bit ifrån. Här var det mycket trafik, lastbilar och sånt där. De borrade upp, borrade tunnlar för det här. Nu tycker jag det är klart, det är bara att lägga ut järnvägen och signalering och sånt. Så nästa år eller året därpå kör man igång. Det måste ju vara Sveriges fulaste hus. Tomteboda posten. Annars är det inte till någonting alls. I de här korridorerna man ser som ligger på längs sidan och hänger ut. Där brukar jag gå. Ena hörnet till andra hörnet. Och så gå till lunchmatsalen. Minns jag. Så tog man, gick man där och tittade ut här över järnvägen. Och det var alltså för 10-20, alltså 1985, 1995, 2005, 2015. Det är 30 år. 30 år sedan.
Jag gick här förra året ungefär vid samma tidpunkt. Fast det var inte så lummigt här då. Ventilationssystem för någon restaurang. Emerson Natural Power. Låter som en datahall. Oj, nu kommer ett tåg. Och den här tunneln här, det är ju här alltså Citybanan ska komma upp ur tunneln från Odenplan. Längre bort har vi ett höghus här på Kungsholmen där Stockholms närradio hade sina två sändare 88 och 95,3 MHz för 10 år sedan. Där borta har vi Denskrapan och Essingeleden som susar förbi. Och där är buss 507 som går. Tror jag. Nej, buss 70 någonting. Vad ståtligt hus där. Vad står det? Ta skolan någonting, jag kan inte läsa det. Tomtebodaskolan. Ser ut att vara byggd i början på 1900-talet. Nu kommer jag tåg till tror jag. Spannar in den. Det var ingenting. Lite rödmålat stuga. Oj. Det här trädet. Alldeles rött. Känns lugnt och stillsamt där. Fast vi är mitt i stan. Arlanda Express som susar förbi. Tomtebodavägen har vi här. Stiftelsen stressmottagning. ECDC. Huvudentrén. Müller Söner AB och sen just det, det var det för detta simhall och idrottshall vi gick förbi där på 17. Det som är nedlagt.
Jag ser många år det här kommer få finnas kvar. Allvarliga saker. European Center for Disease and Prevention and Control. Stans fulaste parkeringshus. Okej, nu avslutar vi filmen för den här gången. Inspelat av Gagarin den 12 juni år 2015. Klockan är strax 18.45 kring 19.00 på Tomteboda vägen. Och vi har en järnväg på susa förbi. Klart slut.